Det där är ju som dagens största utmaning. Att backa mot där inne och ta sig ut därifrån utan skador. Jag vill gärna att det här ska gå fort. Jag vill inte vara i vägen, men det är trångt. Jävlar vad duktig du är, liksom. Tackar, tackar. Varenda gång jag är här så är det någon som står och tittar på. Då vill man visa ändå hur skicklig man är på att, med att backa då. Men går det fel så tror jag inte det blir lika kul. Än så länge har det funkat. Nu är det bara att lossa.